Välkomna till Start Go Edu. Den här gången är inte bara Matis med, utan vi har också en speciell gäst. Henrika lovade visa hur man programmerar en giraff. Hör du mig? Ja, jag hör dig. Jag visade programmering genom att skapa ett spel. På samma gång har vi som mål att fundera på återvinning och hur man kan skydda miljön. Nu vet jag inte ännu kan programmera alls. På förhand behöver man inte kunna programmera allt, men det skadar inte att ha erfarenhet. Okej, bra. Till spelprogrammering hör många verktyg, men i praktiken börjar allt med att man lägger till en spelfigur till ett tomt spelprojekt. Till de här figurerna kan man sedan lägga till simpla befallningar som går 10 steg framåt eller lägga till ett poäng. Utmaningen med programmering är den att man måste även tala om för figuren när den ska göra vad. Det kan vara så att figuren endast rör sig då man trycker på uppåtpilen och ett poäng ges bara då man har hittat skatten. Och vad kan den där skatten vara för något? Det kan du bestämma själv. Uppgiften är att skapa genom att programmera ett spel i vilket en spelfigur eller spelaren återvinner eller skyddar miljön. Du kan programmera med vilket redskap du vill. Du kan programmera bland annat med hjälp av Scratch Junior och Scratch. Scratch Junior är ganska simpelt och det funkar på paddan. Scratch är sen igen ganska komplicerat och är lättast att använda på dator med mus och tangentbord. Du kan skriva under videon hur ett projekt är gjort. Och om det är möjligt, länka ditt projekt eller gör en helt egen video där du visar ditt projekt. Presentera både spelet och den kod du använder för att göra det. Om du är en scratchare kan du även dela ditt projekt med Virtualiker och studion. Lycka till med spelprojektet och vi hoppas att vi kan se hur den idén ni kom på till det här spelet.